Är pizza med ananas riktig pizza? Vad beställde du? Min favoritpizza. Jag ser ananas. Ja, och skinka också. Det här är en katastrof. Nej, det är jättegott. Frukt ska inte vara på pizza. Varför inte? Det är helt fel på pizza. Det gör pizzan roligare. Italienska kockar gråter nu. De hör oss inte. Varm ananas är fel. Sött och salt passar bra ihop. Pizza ska vara enkel. Sommaren ska vara färgglad. Du är omöjlig. Du är för allvarlig. Ät den själv, tack. Ta en tugga, bara en. Aldrig. Är du rädd? Jag är modig. Visa det då. Okej, bara en tugga. Nå? Den är inte så dålig. Jag visste det. Säg inget till någon. Jag berättar inte för någon. Hemgjord lemonad. Vi gör färsk lemonad. Bra, jag är törstig. Ta citronerna först. De gula ser fina ut. Ja, de är perfekta. Vad behöver vi nu? Färska myntablad. Jag älskar doften. Vi lägger i bär också. Jordgubbar eller blåbär? Vi tar båda. Det blir färgglatt. Pressa citronerna nu. Det kan jag göra. Var försiktig med kärnorna. Okej, det gör jag. Bra. Lägg i lite socker. Inte för mycket, eller hur? Precis. Bara lite. Nu tar vi kallt vatten. Och mycket is. Jag gillar extra mycket is. Rör om ordentligt. Det luktar så fräscht. Redo att smaka? Ja, jag kan knappt vänta. Här är ditt glas. Oj, det är jättegott. Jag älskar det här receptet. Vi gör det igen imorgon. Striden om den sista glassen. Vänta, jag såg den först. Nej, vi kom hit samtidigt. Jag behöver den glassen. Jag med. Jag jobbade hela dagen. Jag pluggade hela dagen. Kontorsjobb är väldigt svårt. Kvantfysik är svårare. Jag förtjänar en belöning. Min hjärna behöver socker nu. Jag kan betala mer. Pengar är inte allt. Du får 2 chokladbitar. Jag har redan choklad. En biobiljett. Jag behöver glass, inte bio. 3 biobiljetter. Fortfarande nej. En god kaffe imorgon. Bara om jag får glass också. Du är svår att övertala. Jag lärde mig av mina lärare. Vi frågar personen i kassan. Han ser väldigt trött ut. Ursäkta, vem får den sista? Du måste bestämma. Snälla, hjälp oss. Vi har väntat jättelänge. Kanske ska vi dela på den. Okej, hälften till dig och hälften till mig.
Ekorren vill också ha picknickmat. Det här är en perfekt picknick. Vädret är underbart. Jag älskar den lugna skogen. Vänta. Titta där borta. Är det en ekorre? Ja, och den ser vår korg. Den ser väldigt nyfiken ut. Den kommer närmare. Jag tror att den vill ha mat. Vi har nötter och frukt. Den tittar på nötterna. Den är inte rädd alls. Nu är den ännu närmare. Den tittar på oss. Ska vi ge den något? Kanske bara en nöt. Varsågod lilla vän. Den tog nöten. Titta vad snabbt den springer. Vänta, den stannade. Jag tror att den tittar på oss. Kanske vill den ha en till. Bra försök, lilla ekorre. En nöt räcker. Nu går den iväg. Den ser väldigt stolt ut. Som skogens kung. Med en liten nöt. Nu är vår picknick säker igen. Tills nästa ekorre kommer. Detektivfall. Vem åt mitten av vattenmelonen? Emma, vi har ett stort problem. Vad har hänt? Kom till köket nu. Varför ser du så allvarlig ut? Titta i kylskåpet. Jag ser vattenmelonen. Titta närmare. Oj, något saknas. Den söta mitten är borta. Det är väldigt konstigt. Det här är ett brott. Kanske kom en vattenmelontjuv. Verkligen genom fönstret. Allt är möjligt. Jag behöver skeden. Varför skeden? Jag ska leta efter fingeravtryck. Du tittar på för många deckare. Nu kan familjen inte lita på varandra. Jag vet ingenting. Förklara det här då. Förklara vad? Du har rosa saft på kinden. Oj, det såg jag inte. Beviset är tydligt. Okej. Jag åt mitten. Det var den bästa delen. Därför tog jag den. Nästa gång frågar du mig först. Okej. Vi delar nästa vattenmelon. Köpa bär på torget. God morgon! God morgon! Vad vill du ha? Jag vill ha jordgubbar. De är väldigt färska. Plockade ni dem idag? Ja, tidigt i morse. De ser jättefina ut. Smaka gärna en. Den är väldigt söt. Vad bra att du gillar den. Vad kostar de? 50 kronor per korg. Det är ett bra pris. Tack. Och hallonen. De är också färska. Var kommer de ifrån? Från en gård här i närheten. Jag gillar lokalfrukt. Det gör många. Jag tar 2 korgar. Bra val. Kan jag få en till? Självklart. Min familj älskar bär. Ta den här stora korgen då. Perfekt, tack. Varsågod.
Nu är min korg full. Ha en fin dag. Den hemliga konsten att välja en vattenmelon. God morgon! Jag vill ha den bästa vattenmelonen. Alla är bra idag. Det får vi se. Vad gör du? Först lyssnar jag noga. Lyssnar du på vattenmeloner? Varje bra melon har ett eget ljud. Det låter roligt. Titta nu på ränderna. De ser vanliga ut för mig. Ränderna säger mycket. Jag använder bara vågarna. Det räcker inte. Vad gör du nu? Den torra stjälken är viktig. Du kollar allt. Man måste ha tålamod. Och nu? Jag ska viska till den här. Pratar du med frukt? Jag känner om den är rätt. Jag har aldrig sett något sådant. Den här är perfekt. Är du säker? Helt säker. Vi skär upp den. Gör det. Oj, den är söt och röd. Erfarenhet har alltid rätt. Lär mig din hemlighet. Färska grönsaker till en sommarsallad. Vi behöver tomater först. De röda ser perfekta ut. De är lite dyra. Bra tomater är värda priset. Vad sägs om de billigare? De ser inte färska ut. Okej. Vi tar de här. Nu behöver vi gurkor. Jag hittade några fina. De är färska och gröna. Hur många ska vi köpa? 2 räcker. Behöver vi örter? Ja, färsk persilja. Jag gillar dill också. Vi köper båda. Och ost. Fetaost är bäst. Jag ville ha en annan ost. Fetaost passar perfekt i sallad. Du vinner alltid den här diskussionen. För att jag har rätt. Jag tänker inte bråka idag. Det är smart. Vår korg är nästan full. Nu har vi allt. Jag längtar till middagen. Vi ska göra en stor sallad. Den kommer att smaka jättegott. Det blir en god middag ikväll. Vattenmelonen var för stor. Den här vattenmelonen är perfekt. Den är också jättestor. Jag kan bära den. Behöver du hjälp? Nej tack. Är du säker? Ja, jag vill inte dela den. Jag visste det. Den är bara min. Den ser väldigt tung ut. Den är lite tung. Du har redan stannat. Jag vilar bara. Det är din 3:e paus. Den här jätten blir bara större. Vattenmeloner växer inte så fort. Mina armar känns mindre. Jag kan fortfarande hjälpa dig. Nej, jag är stark. Du är också väldigt trött. Kanske bara en paus till. Vattenmelonen ser lugn ut. Den vinner den här kampen. Låt mig bära ena sidan. Okej. Men du får ingen vattenmelon. Det pratar vi om senare. Tack min vän.
Den gröna jätten är snart hemma. Äntligen är vi framme. Nästa gång köper du en mindre vattenmelon.